Så var det måndag och den här veckan har börjat. Och hur har den börjat då? Ja, som alla andra veckor med jobb och lite omstruktureringar och sådär. Det är sådär när man är företagare då och har liksom lite verksamhet igång. Då uppstår det alltid saker på måndagar som man inte räknar med. Men ja, vi är igång i alla fall och har... Jag har varit på förskolan och jobbat fram till 3:30. Ja, Erik också. Och Linda har varit hemma och jobbat på. Ja, det är liksom så våra måndagar brukar se ut. Och därför inleder vi vloggen nu. Klockan 17:45 så kör vi igång och filmar. 17:45, ja då kommer vadå, de här vanliga måndagskvällsrutinerna, eller? vi har ju ätit middag och Linda, hon har ju hittat sin plats efter middagen här då. Mm. Eller? Typ. Ja, typ. Där är. Hamnar ju alltid här. Ja, det brukar bli så. Att antingen är det du eller jag, eller båda, som hamnar i den här positionen. Plocka in disken. Ja, den är våran. Den är våran. Jag behöver inte oroa att man ska ta den av. Nej, absolut inte. För om man nu gör så här och tittar ut, ja då är Erik där ute med ett gäng barn. Och håller på, alltså Erik bytte ju däck igår och håller på mixar och donar och sånt där. Ja, med bilarna. Vi har ett problem med den vita bilen förresten. Han får inte lösa ett av det. Så att, ja... Jag tror vi måste tillkalla en professionell hjälp för det här. Och vi får väl åka på däckfirman och få hjälp att få löst det. Det har liksom fastnat. Jag vet inte vad det som hände när det fastnade så där hårt. Men det sitter fast i alla fall. Så, det blir. Men jag vet inte när det blir. Det är så här, när vi har ju tre bilar, eller två bilar och en buss. Då blir det ofta så här, ja det är ingen panik, vi behöver dem inte. Förrän det blir panik, då kommer vi att ångra att vi inte har gjort det. Så att det är kanske bäst att bara hålla med en rocka tidigare. Är det jag som blir utan bil? Ja, det är Linda som blir utan bil då. Och det är också Jona. Nej, det spelar ju ingen roll. Hon kan ju gå dit hon ska. Typ så. Ja. Nu är inte jag som får bil riktigt, bara som är rätt. Det här brukar jag själv så. Ja. Min. Jag kan dra igång vattenkranen antagligen med kameran. Du brukar ändra för själv här. Det här styr inget bra i kameran. Men du kan göra det nu. Det är lugnt. Vad du än ska göra. Du gör det jävligt snabbt bara. Ja, bara gör det. Och så kommer någon att påpeka. Man får inte tvätta bilen på uppfarten. Nej. Det är olagligt. Ja, du vet. Eller olagligt, jag vet inte. Nej. Och vi använder inga medel utan bara spolar av den. Ja. Det är ingen avfettning eller något utan det är liksom bara ren smuts och vatten. Ren smuts. Ja men ni fattar, det är bara gruset eller alltså liksom skiten som ändå finns där ute i naturen. Det kommer ju fara under regn i alla fall. Ja precis, så att det, använder man bara vatten så är det lugnt. Tycker jag i alla fall, jag vet inte. Ja, alltså att spola av den med vatten kan inte vara hela världen tycker jag. Men vi får väl se våra tittare. Jag brukar vara duktig på att veta sådana här saker. Ja. Ni kan nog klappa oss på huvudet om ni vill. Med någon kunskap som inte vi har. Och ja, så. Vet du vad du ska göra om du inte har några egna planer? Ja, det beror på om det sammanfaller på något vis. Vad ska jag få göra nu, tänkte du? Sätta upp några blommorna. Mm, det tänkte du, ja. Vad tänkte du? Ja, nej, ja det också. Precis. Nej men ja, det, vi kan sätta upp de här. Det blir bra nu. Eller vad tänkte du göra? Ja, nej. Det blir bra. Göra det nu och duscha ska jag göra. Och sådär. Sen så tänker jag att vi kanske behöver lägga upp en plan för resten av veckan. Om jag ska vara helt ärlig så känner jag mig lite stressad över några saker. En sak, det är jag går i skolan. Det glömmer man bort ibland. Man förtränger det ibland. Och jag har inlämningsuppgifter som ska vara inne på lördag senast. Det behöver göras under veckan. Ja. Mm. Så att det måste på något sätt finnas tid för det. Imorgon eller tisdag, då har vi APT. Vilket gör att vi är upptagen. Ja, jag vet.
Alltså det är bra med de här APT:erna, men det gör också att hela dagen är borta. Ja, för då är klockan 7 när det är slut, så klockan 7:30, 7:45 när du kommer hem. Ja. Och så ska vi ut med bloggen. Ja. Och så jobbar du på Cigarra fram på onsdag. Mm. Och så är det torsdag och så... Ja, ni vet, det rullar på. Ja, men alltså, när det är APT så känns det som att hela veckan är förstörd för att en kväll försvinner. Alltså känslan är den. Ja. Det är ju inte så. Nej, det är ju inte riktigt så. Ja. Så är vi ju förresten sköt ju APT förra veckan där på grund av sjukdom. Och nu vet man ju inte hur det ser ut inför imorgon. Ja. Hur som helst, jag känner mig att är lite stressad över det här som behöver göras också. Jag har ju bara skissat lite grann på den här uppgiften. Men å andra sidan så har jag aldrig misslyckats med att lämna in någonting. Jag tänkte att vi fixar en fjärde morgon om det skulle vara panik. Ja, alltså, herregud, vi har till 23.55 på oss på lördag. Lugnt. Det står det exakt 23.55. På lördag. På lördag. Så varför inte på söndag? Jag menar, jobbar någon av dem på söndag och de går igenom ja, det? Ja, de måste ju sitta där på söndag och träna. Nej, jag vet inte. Det tror jag inte, men det är det som står. Så jag tror det. Det är 20 timmar. Ja. Ja. Den 24. 24. 23.55. Konstig dag. Men, ja, mycket konstigt. Säkert. Men, ja, säkert. Så det ska också göras. Ja. Och allt annat som vi måste också göra. Alltså. Vad känner du? Jag känner att veckan känns lite tuff så här. Rakt av. Det är väl alltid. Ja, jo, det är ju sant. Det är sant. Men ja. Ja, men sätt upp blommorna. Gör den uppgiften, gör klart den, bocka av den. Eller vad? Ja. Klockan är ju bara 10:06. Ja, herregud. Vi får se. Nej, men det är ju klart att jag borde ju bara... Det ska inte, alltså det som är när man ska göra en uppgift, det är ju inte många sidor som ska göras, utan det gäller att göra jobbet bra. Och jag är ganska duktig på att göra det, tycker jag ändå. Alltså jag ska vara lite så här. Du ska inte träffa dig själv. Jag är en high-five med dig själv också när du ändå håller på. Jo. Nu är egon här. Ja, det, men du är så alltså, duktig. Ja, men jag är glad över att jag har den här egenskapen. Att vara bäst. Ja. Ja, nej, men att jag det brukar fixa sig liksom. Så. Ja, jag vet att det fixar sig, men gör det nu så är det klart. Ja, så att vi får se då. Men jag ska sätta upp den där duschen och så ska jag kolla på det där då kanske. Det hade varit skönt att bli klar med det. Typ så, ja. Bra! Och där har vi Ture. Hej Ture! Ja! Vad vill du? Vad vill du? Va? Vad gör du? Vad ska du göra? Pappa. Ja, pappa är där ute. Ja, hej då. Då var de där amplarna på plats. Det var ju inte direkt ett jättestort projekt. Men det är ändå sån där grej som man kan dra på i evigheter. De stod ju bra på bänkarna. Ja, visst gjorde de det. Men nu hänger de där. Och ja, det kan bli lite trevligt. Svårt i det här ljuset. Ni kanske kan få se det när, alltså när det är ljust ute så blir svårfilmat inne, tycker jag. Ja, vi får väl... Ni kommer ju få se dem framöver. De hänger här i vårt kök nu. God morgon, tisdag. Vi filmade inte så mycket igår. Jag vet inte vad vi gjorde. Vi satte upp de här amplarna i fönstret. Och sen la vi barnen. Och sen satt vi en par timmar
eller vi, men ja, vi. Hampus skulle göra sin skoluppgift, så jag satt och läste bredvid samtidigt ur en av de här böckerna också, det är alltid intressant att läsa. Så att, och sen var det egentligen bara lite kvällsfika, tv och gå och lägga sig. Så att vi startar upp en ny dag, onsdag idag, nej det är inte onsdag idag, hur svårt kan det vara? Tisdag idag. Jag ska lägga några paket på lådan tänkte jag säga, nej jag måste ner på i källaren på ICA för att lämna in dem, för att de är för stora på post för att lägga på lådan. Skulle ha handlat några grejer och sen funderar på vad jag vet inte vad jag ska göra. Jag fick höra Hampus att Ture var lite ledsen på förskolan. Han är personlig information, men hans mage funkar inte som den ska. Han är han har haft det sedan han föddes med att han är hård i magen liksom, och nu hade han tydligen inte en sån här jättebra dag. Och då han har ju sån här påsar som han har i maten för att liksom hjälpa magen att komma igång liksom. Men det är ju inte något som hjälper på 10 minuter, utan det är ju sånt som man ska få hela tiden. Och nu tycker det var bra, så han har inte fått några, men ja, det är inte så smart. Man ska fortsätta ge. Så att vi ska väl, jag tror jag ska åka och lämna lite sådana här påsar på förskolan också. Det är alltid bra att kunna ha någon där ifall man känner att man själv har missat sådär. Vi ska se, jag får väl höra mer information om hur det går där bortifrån, om han har fått gjort det han ska eller om han bara är ledsen. Jag lovade Nils igår att han skulle vara hemma, så han är hemma med mig. Och ja, jag har väl inte så jättestora planer. Jag har läst lite grejer med en kund nu på förmiddagen. Så jag sätter vid datorn och mixtrat på. Jag håller på och tvättar. Kanske ska dra upp i Tures rum. Här är det alltid så mörkt. Eftersom vi båda har ju de här. Det är säkert jättemörkt. Vi har ju båda de här. Nej, nu hade ingen dragit ner. Men jag lägger Ture i alla fall. Så drar in både ner rullgardinen. Och så har vi de här mörkläggande gardinerna. Ja, här var den. Men vad konstigt, han har råkt upp eller? Och rullgardin för att vara säker på att det blir mörkt. Det roliga var igår. Här vi satt vid datorn och höll på. Och så den där snöhögen där som ni ser. Där. Den var inte där igår. Utan vi tänkte liksom att gud vad skönt, nu har snön försvunnit. Då lade grannen sin snö där istället. Så jag hoppas att den inte rinner ut på den väg igen. För det är nog blött ändå. Ni ser ju våra pördar liksom. Det, ja. Så kan vi också göra. Så att ta och plocka lite till disk. Nattens välling ransonering. Han har sovit väldigt bra en period. Han har sovit på kvällen, vaknat på morgonen. Men nu vill han gärna sista veckan bara så han vill gärna haft en flaska någonstans mitt i natten. Och då, alltså han somnar alltid om. Han gör en flaska, går in med den och sen somnar han igen. Så det är liksom inget problem, men det är ändå såhär, varför vaknar han och vill ha mat mitt i natten? Vem vet? Men ja, då får han ju det givetvis. Givetvis. Nej men, jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Känner det varit mycket nu? Och då blir det så här, eller ni också sa, när det blir för mycket att göra, då gör man ingenting. För så, alltså så funkar jag i alla fall. Det blir så här, det blir stopp på något vis i hjärnan. Att man inte kan fokusera på något alls för att det är för mycket. Det är då man borde skriva en lista. Där. Jag börjar med att plocka undan här i köket och sen så invänta vidare instruktioner från förskolan.
Det har gått någon timme igen och jag har egentligen inte gjort så mycket. Alltså, jag har gjort saker men inte som var det värt att filma helt enkelt. Det är inte lukt att kolla. Det är så himla skönt väder ute. Men, eller ja, skönt. Det blåser lite kallt men vi ser. Inte så mycket att klaga på. Det kanske att det kan vara som sagt lite varmare i luften bara. Ni ser att snön ligger nästan, ja, en bra bit ut i alla fall. Ligger fortfarande kvar. Oj, vad rädd jag blev. Här kom Nils. Jag var inte beredd på det. Jag tror inte ramlade över där. Vad ska vi göra, Nils? Gå till snö. Ska du gå och skotta snö? Ja. Ja, det kan du göra. Här är det ganska mycket snö kvar. Det är ju ganska, alltså, mycket av dagen så är det skugga just här nere. Så att därför ligger den kvar ganska länge här. Du får gärna gå ut och skotta om du vill. Nej, ångrar du dig? Pappa. Ska pappa göra det? Ja. Ja. Eller så låter vi det bara tina bort. Jag tror att det ger sig ganska bra själv. Vad ska vi göra då? Mamma. Ja. Jag går till den poolen. Vet du, fram poolen? Ja. Ja. Det är också ett litet problem eftersom det är fortfarande lite snö kvar på poolen. Jag måste skata snö. Så du ska ta snö här? Ja. Ja, okej. Okay. Jag sätter mig här så ordarna väntar. Här. Barnen längtar efter att ta fram poolen men jag tror att vi får vänta ett tag. Det är lite snö kvar och sen är det så att kopplingen liksom mellan värmen i huset och poolen är, jag vet inte vad man ska kalla det, men den är liksom kopplad så att vill vi ha värme i poolen då behöver vi stänga av värmen inne i huset. Och det känns som att det är lite tidigt att stänga av värmen inne. Så att då får vi vänta lite igen. Men det är väl snart dags att täcka av den och börja rengöra den för att det brukar inte vara jättefräscht på våren. Det kan ligga lite råttor där i och det kan vara lite allt möjligt. Och, ja men det tar ju i alla fall en vecka att få den både ren och varm när man väl öppnar den. Igår förresten så hade jag en snickare här som har kollat på att hjälpa oss att göra klart. Ja men sådana här små saker som här ska sitta en bräda och så ska det vara, vad heter det, sådana här hängrännor och grejer. Och även här uppe tog vi bort dem när vi höll på och byggde för vi skulle byta dem. Och sen så, ja, så vart det inte av. För att de gamla hängrännorna är liksom fästa in under. Om du ser så går de in där. Och för att kunna byta dem så är de lite liksom plocka bort tak och läkt och grejer för att liksom få in nya. Vilket vi kände är väldigt tråkigt eftersom vi måste ju byta taket inom en snar framtid. Och då vill vi liksom inte hålla på och mixtra allt för mycket med det där. Då bestämde vi oss för att vi tar in en som hjälper oss för att få dit dem. Och ja, så att vi får till liksom hängrännor och stuprör så att det funkar tills den dagen vi byter hela taket. Då kan vi sätta ett nya. Så att det hade jag hit en snickare på, som kollade igår och han ska lämna offert på det. Han ska även lämna offert på att lägga ett plåttak på uterummet. För det har varit inte gjort, vi hann inte det förra året. För tanken är att när vi byter taket, det är ju riktiga tegelpannor här nu. Men när vi väl byter det taket så kommer vi att välja sådana här plåt som ser ut som tegel. Jag hade egentligen väl haft riktigt tegel. Jag tycker inte sådana här plåttak är jättefina. Men det är ju ganska underhållsfritt och jag upplever att nästan varje... Det är väldigt mörkt. Att nästan varje höst, när det blåser höststorm och sånt, så åker det ner. Ska jag vara tyst? Va? Varje höst när det blåser så blåser det i alla fall ner någon sån här platta. Eller ja, tegel, panna. Så att vi har bestämt oss för att vi ska köra på någon sån här ja, plåt som ser ut som tegel när det är dags att byta det stora också. Därför börjar vi med det ute på altan, eller uterumstaket.
när vi väl lägger det då, så att det blir likadant sen. Nu var tanken sagt att vi skulle gå ut en sväng, men Nils verkar inte jätteintresserad och det blåste ganska kallt, känner jag nu när jag kom in. Det var inte så skönt som man kunde tro. Någon hotade mig att det ska bli snö igen, och det hoppas jag verkligen inte. Sen håller vi på med ett litet projekt här, jag vet inte hur mycket, det känns inte schysst att kanske berätta så mycket, alltså säga A men inte B, men vi har ett litet sidoprojekt här på gång, så att det är lite spänt på att förhöra när, jag vet att han hade pratat med honom idag, så att jag är lite spänd för att höra när han kommer hem, men jag vet inte vad klockan är, den är kanske 10:30, så att det dröjer väl någon timme innan han kommer hem igen, och sen är det APT ikväll. Alltså själva APT säger väl inte det jobbet. Det är mer såhär, aha, det var den kvällen. Alltså att kvällen försvinner. Det är väl det som är det tråkiga liksom med sådana kvällar. Att när man väl kommer hem då är klockan liksom 7:30. Och sen så är det liksom bara att... Ja, det finns liksom ingen tid kvar. Dagen är borta då. Men så är det. En gång i månaden så får det vara så. Det är inte så mycket att göra någonting åt. Det kunde ha varit värre. Jag vet att i lördags, tror jag, så lovade att vi skulle ta... Vi hann inte ta så många djupare frågor på liven. Utan vi sa då att då tar vi en fråga i vloggen som kommer på söndag. Och vad händer då? Jo, vi glömde bort det, helt enkelt. Så att jag tänker så här. Det är bara jag hemma. Men jag snurrar på hjulet för att se om jag hittar någon fråga. Och ser då om jag kan svara på den själv. Eller om... jag behöver hjälp av de andra. De är ju på förskolan, så att vi testar väl och ser om jag klarar det här själv eller om jag behöver förstärkning. Vi ska se. Nummer 15. Alltså, själva numret i sig har liksom ingen betydelse för frågan, så stjärnfrågan är inte någon speciell fråga, om man säger så, utan det är bara vart de har suttit. Jag vet ju inte ens vad det är för frågor. De är blandade hejvilt. Vilka stjärntecken har vi alla? Alltså det här är en fråga som dyker upp ganska ofta. Att folk frågar vilka stjärntecken vi har. Jag vet inte. Alltså jag själv har nog aldrig frågat någon vilket stjärntecken den är. Utan det är inte något som intresserar mig eller om man säger så. Men det verkar vara väldigt många som är intresserade av det här med stjärntecken. Så att jag får googla helt enkelt. Jag vet att jag själv är oxe i alla fall. Jag var 17 maj och då är man oxe. Jag tänkte vi börjar från januari, då har vi ju Moa i januari. Ska se om jag hittar någon liten lista här kanske. Så att det lätt kan hitta. Då ska vi se, Moa, hon är stenbock. Alexander är ju född i februari, så då ska vi se... De är vattuman, bägge två då. Isabel är född i mars, så hon är fisk. Då ska vi se. Sen kommer Ture. Han är ju född 22 maj, så att han har precis hoppat det från också, så han blir tvilling. Hampus är född i juli. Så han är kräfta. Birk är född i slutet av augusti, så han är jungfru. Oskar är även han jungfru. Och Nils och Signe, de är födda i vågen. Och så har vi Erik, och han är skytt. Det var alla, va, tror jag. Som sagt, själv är jag väldigt liksom, så här, lite påläst vad det betyder. Jag tänker mig att de som frågar
tänker lite djupare på det här om beroende på vad man är för stjärntecken så är man på ett visst sätt eller ja, sådär. Jag har ingen aning. Det står ju, jag vet att det jag har läst någonstans att är man också så bla bla bla, är man någonting, men ja. Jag har en fråga till. Vi går så bak och fram det här djuret tycker jag. Vi kör. Ingen. Nummer 13. Ska vi se om vi klarar det här själv också. Vi kanske skulle kunna prata om våra stjärntecken mer. Och läsa upp de andras också. För att se hur väl det stämmer. Och vad vi själva tycker stämmer och vad andra tycker. För så är det ju att man kan ju uppfatta saker olika beroende på om det gäller en själv eller någon annan. Alltså jag uppfattar det här på ett sätt och alltså då uppfattar någon annan det på ett annat sätt. För att den ser ju liksom, man ser ju med olika ögon beroende på om det är en själv eller någon annan. Fick Erik och Linda en nytändning då Hampus kom? Kanske svårt att svara på själv. Jag kan ju bara liksom svara generellt för oss båda. Men det är mest egentligen bara min, från min sida. Och jag måste väl svara ja egentligen. Alltså annars hade det blivit konstigt om jag säger nej. För då blir det liksom som att det varit sämre. Och då hade vi ju inte valt att leva så här om det hade blivit sämre. Förstår ni vad jag menar? Det är klart att det kom in liksom en nytt blod liksom som gjorde att det vart det som vi hade vart ju någonting, jag menar, något annorlunda. Det hände ju någonting i det som vi hade haft. Vi hade ändå varit tillsammans sedan 99 så att det var ju ganska många år innan. Vad blir det? 14, hade varit tillsammans 14 år? Ja. Innan vi träffade Hampus, vilket gör att man på 14 år så kommer man in i någon slags lunk. Man, ja men, man känner varann och man jobbar på. Alltså, livet rullar på. Det finns ingen, alltså det händer ju inte så, låter tråkigt att säga, men det händer ju inte så himla mycket nytt efter 14 år. Utan man har ju sin plats i förhållandet, i familjen, vardagen, allting, hur saker rullar på, hur man känner och hur man gör. Och så det är klart att det vart liksom nytt allting när vi träffade Hampus också. Att han kom in i vårt liv liksom, det var allting vart ju annorlunda, om man säger så. Så att ja, kort svar, ja, det är klart att det vart ett liksom uppsving genom det. Vi kör en fråga till, vad tror ni? Det här var inte så lång fråga. Men var det svårt att hitta? Den här frågan ser jag. Den kommer också med jämna mellanrum. Den handlar inte direkt om oss, utan den handlar ju mer om en lite mer allmän fråga om man säger så. Så det är väldigt mörkt. Problemet är jag har inneköket och väldigt mycket lampor eller fönster, vilket gör att det blir mörkt utav det. Tvärtom, men ja, ni förstår. Känner vi andra polyfamiljer? Och nej, inte just nu känner vi några andra. Vi har känt två faktiskt familjer tidigare. En som bodde ganska nära oss här. Och sen kände vi en som bodde ganska mycket mer söderut som vi hälsat på och vi har umgåtts med faktiskt några år. Sådär, men ingen av de familjerna är tillsammans längre. Utan just nu så är det bara vi liksom känner som är det. Sen finns det ju fler
alltså vi följer någon på Facebook eller på Instagram och sådär, men ingen vi har träffat eller liksom har någon närmare kontakt med eller någonting, utan vi vet att det finns någon, men sen de lever väl ändå inte riktigt som oss, alltså de har ju, bor ju inte tillsammans, skaffat familj och alltså barn och sånt på det sättet, de är ju liksom tre vuxna bara, så det skiljer ju ändå lite grann från hur vi lever, hur de lever. Så att ingen familj som vi umgås med eller träffar längre. Tre frågor jag tagit, jag tänker att vi ger oss där. Jag vill inte ta för många heller. Jag tänker att både Erik och Hampus vill vara med och svara. Det här var ju ganska lätta frågor om man säger, med att svara på för mig själv. Sen jag vet att det finns ännu djupare frågor som jag känner att vi kanske vill svara på tillsammans. För att få mer liksom, dynamik i svaret än bara från mig. Så att i och med det tror jag att vi tackar för den här vloggen. Det har varit väldigt kort. Men det har inte varit speciellt mycket. Igår, både igår och idag har jag liksom inte gjort så mycket. Som har varit något roligt att filma. Det är inte roligt att se tvätta, städa, sitta vid datorn och liksom bokföra och såna här grejer. Det är liksom inte något. Något roligt att titta på. Jag har inte gjort så himla mycket. Och idag har jag sagt möte på eftermiddagen. Så att alldeles strax så lär familjen ramla in. Vi ska skynda oss att äta mat. För att sen åka ut på förskolan igen. Och sen när vi kommer hem så är det ju som kväll. Så att det får bli en kort vlogg den här gången. Och vi syns igen på fredag. När det är premiär. Och kom ihåg då att vi kör ju live direkt efter premiären. Så att när premiären är slut, beroende på när den blir då, så slussas ni direkt över till liven. Och då får vi se vad vi gör. Vi ska fundera, jag vet inte riktigt än. Men vi lär inte sitta i soffan, utan vi tänker att på fredagar försöker vi göra någonting. Och jag vet att vi har fått en del kommentarer på Instagram angående det. Att det blir mycket liv och så när barnen är med och sådär. Och samtidigt så innan dess fick vi andra kommentarer om att de ville att barnen skulle vara med, eller ni ville att barnen skulle vara med och att det skulle hända lite mer än bara sitta i soffan. Så nu tänker vi att vi gör både och. Vi får en fredag kväll lite mer för oss själva. För att kunna ta det lugnt, kolla på film eller vad vi nu vill göra. Och ni får både och. En kväll där det är lite tidigare och barnen är med och vi gör någonting, vi rör oss samtidigt. Och på lördagar kör vi ju 21:30 som vanligt. Där vi sitter i soffan och pratar lite mer. Men nu säger vi hej då och så syns vi igen på fredag. Ha det bra!